19 mål, ja, du trodde inte det, men tavlan säger 18. Vad har du att säga om det här? Ja, vi är ju nästan där jag hade hoppats att vi skulle göra alla målen. Självklart är det jättekul när vi gör så här många mål. Vi hade en jättebra gameplan idag. Vi följer den till punkt och pricka. Började lite nervöst. Det är tajt i första perioden. Jag tycker domarna gör en jättebra match. För de är stora och tunga. Kör hårda dueller vid sargerna. Kan bli mycket skador. Sen får vi ju 7 powerplay och 6 mål. Det får vi ju vara jätteglada över. Våra stjärnor levererar mycket poäng. Nu blir det skönt uppehåll. Men är vi framförallt mest nöjda med våra taktiska direktiv som vi har i olika femmorna där de gör det jättebra. Jag hade lite grann på näthinnan när det stod, när det blev 3-3 och Jönköping där i början av andra. Då tänkte jag nu blir det en samma match som mot Mullsjö, men då släppte det. Vad var det som hände då? Jag tror att alla var beredda på att det kunde bli nervöst, men då fick vi målet och då sa alla, nu jävla håller vi i det här. Då. Ja, det är lätt att stå och säga, men så var tankarna. Man vill inte släppa upp det, för det var nonchalant sist. Nu höll man jättebra fokus. Alla står och täcker skott fortfarande. Sista målet vi gör, då ska man alltså veta att Mattsson är högst uppe, tar hela hemjobbet, vinner bollen framför mål, vänder spelet, passar Micke Karlsson och vi gör mål. När man har den inställningen, fast man leder med 14-3 och det är liksom 8 sekunder kvar, då... Ja, det är bra. Tredje matchen är nu i Tibblehallen som det blir tvåsiffrigt. Hur kommer det sig? Ja, jag sa ju till dig häromdagen. Jag skyller på förbundskaptenen. Alltså, till skillnad när vi pratade sist. Så nu blir det ju mycket mål. Men vi sätter våra grejer. När vi pratades vid du och jag här uppe inför matchen. Att vi har tre olika taktiska direktiv på femmorna. Och vi sätter dem väldigt bra. Då gläds man. När du var här i veckan och gjorde intervju så skulle vi öva på att täcka skott. Och vi täcker ju fantastiskt mycket skott idag. Finns det någonting i den här matchen, trots att ni vinner med så mycket mål, någonting som är negativt? Ja, jag tycker kampen framför mål är inte bra. Den vägvinnande kampen var ju när Schneider springer och tröttnar på allt trassel framför mål. Rätt igenom, tar med sig bollen med fötter och ben och allting, hamnar ner i sargen och blir tacklad över sargen. Ja, där måste våra backar vara rejäla, tycker jag. Man behöver inte alltid rensa bollen med klubban. Man kan använda fötter och ben och givetvis kan man ju inte forcera bort motståndarnas forwards. Men man måste visa att det är vårt område. Målvakten måste känna sig trygg. Men det har varit mycket bättre efter halva matchen, tycker jag. Det hände någonting. Vi var jättetama i första på det. Nu är det lite spelledigt och sen är det Storvreta som gäller. Ja. Vad sägs om den? Fantastiskt kul. På vilket sätt? Vi vann ju den sista, så de behöver ju revansch. Det är väl alltid kul att spela de stora matcherna, stora profiler. Det är ju ett fantastiskt lag, spelande lag. Och förra året hade vi en bra gameplan. Men nu har ju inte vi Rick Huvrinen längre. Han är ju där. Nej, jättekul. Ja, Storvreta, fantastiskt lag.